Om jag ser något då på blocket på kvällen så här och säger nu måste jag ringa. Nej men pappa, du har lovat att det var den sista traktorn du köpte. Och då säger min fru likadant att du har ju sagt att jag köpa fler traktorer. Hörru, vilken härlig morgon det här var med grilla korv. Ja, det är fint att börja. Få lite värme i sig. Ja, hur kommer det sig att du har en traktor till korvgrill? Nej, jag fick en idé. Jag köpte en traktor långt ner i Skåne och han hade bara använt fronten på traktorn. Och då tänkte jag att det är ju bättre att stå på hjulen för det blir ju rätt så lagom grillhöjd och allting. Och då har man ju varmvatten här i kylan då man vill tvätta av sig sen. Och sen har man ju lite explosiv vara jämte där. Vi har bara lite bensin i så är det ingen risk att det var i luften. Men det är ett genuint intresse för Volvo-traktorer kan man säga, va? Ja, det är nästan till en sjuka. Ja, för du har väl inte bara en traktor? Nej, för tillfället är det 55 stycken Volvo-traktorer. Och det är ju då från Munktell och sen vidare då till den sista är ju 2105 som tillverkades då i Eskilstuna 1987. Vi startar upp den här Buster 400. Jag heter ju Lennart Nilsson och det är ju inte många som vet. För alla säger då, vad heter han egentligen? Ändå har jag ju gått under namnet Himmelstorp. Han kallade mig det för gården heter ju Himmelstorp. Så att jag är vida känd i alla fall i Jönköpings län. Har en släktgård här då i Himmelstorp, 9:e generationen. 1650 kom det i släktens ägo. Och min far och farbror, när de skaffade traktor så blev det Volvo. På den vägen är det att jag fick ett intresse då med Volvo BM. Jag brukar skoja om det att alla kan ju inte spela golf utan några måste ju vara lite original och hålla på med en sån här sport som Volvo BM-traktorer. De första Volvo-traktorer gjordes ju i Göteborg. BM gjordes ju i Eskilstuna och sen gick de ju ihop i samarbete och sen flyttades ju tillverkningen då. Jag tror det var 57-58 till Eskilstuna då så att även Volvo-traktorerna som gick ut de röda så tillverkade de på samma band och samma grejer utan det var färgen som skilde dem åt. Räcker slangen här eller? Det räcker. Så försöker vi få igång den här Munktell BM2 då från 1944. Nu ska vi starta en tankkula. Där går åt luft och bränsle. Bränslet det har vi ju i traktorn. Och den här är ju lufttank till här men den här har vi inte satt igång lufttanken än i. Det är därför vi har luft ifrån kompressorn. Så nu släpper vi ju på luft och sen vanlig råolja, alltså diesel. Så blir det som en gasolvärmare som värmer upp de här tändkulorna. Och sen bara pumpar man in bränsle då in på cylindrarna och sen sparkar man till på veven så hoppar det igång. Så det här är en modell Munktell BM2. Gjordes i 478 exemplar. Den här har aldrig varit grönlackerad utan han har varit den här rostbruna färgen. När man läser om det så var det i krigsåren då så gjorde de rostbruna i färgen. Så att han är ju rostig men han är i den färgen har varit alla tider. Den har införskaffat upp i Habo, upp om Jönköping. Han har gått ny på Gästavs säteri. Så jag har köpbehandlingen när godsägare då hette Edvin Andersson på Gästavs säteri köpte den 1944. Så det är lite roligt. Se här börjar bli rätt för rött här inne. Du har lite gas på? Ja, det är på. Det
är den sista modellen BM2 som inte skorstenen gick uppåt utan skorstenen ligger under traktorn. Den här traktorn, han var sönderfrusen i motorn. Toppen var sönderspräckt. Så att Affe här då och jag har ju haft den i verkstaden och bytt toppen på den och ny topplaspackning. Sen när vi hade fixat till det så gick inte bränslet, det hade satt sig i ventilerna här. Bränslet kom inte fram då in i motorn så att Affe har plockat sönder den här och fått ihop det så att, och nu går han. Nu är det luften som vi har, vill åtgärda så att för nu, normalt pumpar han ju upp av sin egen kompression med cylindrarna då i lufttanken här. Där är en cylinder och där är en. Här nu när du stänger bränslet då går han bara på en cylinder. Och där stänger nästa cylinder. Så när man stänger av den då bara har man dem åkt över här och stannar. Då får han inget bränsle. Man får inte ha bråttom om man ska igång den där. Nu går det nog sparka igång den. För nu hoppar nog igång igen. För så varm är jag. Inte. Nähä. Ger du en lite bränsle. Pumpar man in bränsle här. Så. Nej, han går inte med. Det var nog det sista rycket. Ja, nu går han bak och fram. Så nu har vi 4 växlar bakåt och en framåt. Så då måste man vända på den. Då går han rätt. Hur länge fick den här vara med i jordbruket då? Det tillverkade ju den sista 52. Sen kom ju diesel 52. BM höll ju på länge med just tändkulemotorer. Alltså det är så sent som 52 vet du. Så att nu är det ju bara att vrida på nyckeln och hoppa det igång. Va? Det var ju en omständig apparat. Jaha, så vi vandrar vidare inåt eller? Yes. Gillar du att hålla på och skruva då eller? Så lite som möjligt. Nej, men jag tycker det är roligt. Jag har ju ingen sån bakgrund, men tillsammans med min kompis här Affe då, så han gillar ju verkligen att skruva och har ju ett jättebra kunnande. Och då man lär ju sig, jag menar man får ju vara som de säger lite lärjunge till slut med, så vet man ju lite hur det fungerar. Och tillsammans är det ju roligt att hålla på, tycker jag i alla fall. Nej, jag slipper ju vara hemma och tapetsera. Det är ju en stor fördel här. Få åka ner här och skruva lite. Men du är inte härifrån eller? Nej, jag är från Eksjö. Och gillar att hålla på med gamla saker. Så om det är traktorer eller bilar eller motorcyklar, mopeder och sånt där. Affe han var ju svensk mästare 2018 i veteranplöjning då med boxerade plogar. I år var det ingen plöjning, men 2019 i Målilla så kom man endast 2 i SM. Ja, det var en besvikelse. Ja. Endast 2. Ja. Vad gick fel då? Nej, det vet jag inte. Det var ju en från Skåne som var lite bättre än mig. Men han är värd det, så det är inga stora vinstpengar. 19 vann jag visst en caps. Så det... Vi pratar om BM2, sen kom ju då BM20 då, efterföljaren, och då blir de lite mer inklädda kylningssystemet och annars är det bra samma motor. Det ökade varvet från 900 varv till 1000 varv på en BM20. Då fick det ut lite mer effekt, fick ut 40 hästkrafter. Sen här har vi en Hesselman och det är Volvos svar då på motsvarande traktor. Och om man tittar på de här traktorerna, BM20
och Hesselman är de i stort sett identiska. Det enda som skiljer på dem då, det är att det är en tändkulemotor i Munktellen och den här sitter en Hesselmans motor. Startar på bensin och går över på diesel sen, så det är bara startögonblicket då. En mycket uppskattad traktor på den tiden. Lite starkare då än Munktellen, annars är de bra lika. 8 hästkrafter mer i den. Och sen har vi den lilla plutten där, som kallades plankan. Den har jag haft i min ägo sedan 1999 och han har stått hemma i maskinhallen. Så han satt fast i motorn. Så att nu sa jag till min dotter, antingen ska vi köra den till skroten eller ska vi göra något åt den. Och det blev det sista, så vi tog in den i verkstaden. Nu är ju kylan på här då, när man hade den, korvarna är ungefär 94 mm eller något. Så vi hade ju runda träbitar på korvarna här och sen hade vi en trappsteg och sen hade vi i sån här stort knoster, alltså en stor slägga. Byttes vi om här och slog på korvarna och varva och med våld till han släppte. Och sen när han väl släppte så gick han så lätt så att då kunde vi bara dra med en annan traktor och vi var ute och körde med en så att han lite in sig. Sen gick han hur lätt som helst. Så de här tillverkades ungefär i 6000 exemplar då mellan 1947 och 53. På den då, det var de där, då har du en cylinder där och en på den sidan. Så bränslet, och du pumpar i bränsle och stannar med dem. På tändkulemotorerna finns ju ingen oljesump, det finns ju ingen oljemotorn, utan här är det ju droppsmörjning, så att det är en smörjapparat som sitter under här som pumpar upp då så det droppar på cylindrarna och systemet. Så det är själva oljetanken då. Sen är det ju att den är så smal och plankan, det är ju att kylan sitter ju på tvären. Så här är ju då fläkten. Och här är ju vattenpumpen då som vattenpumpen har. Det är rätt konstigt när det har varit ihopkärvat i så många år. Att den kan gå så fint. För det är ju det som är lite roligt med hans samling här, Lennarts samling, att allting går ju att köra med. Det är ju inget som bara står här, utan allting går ju att starta och ta ut och köra. Och han är fantastisk när han köper någonting. Han vill inte bara ställa och det står på några kubbar eller någonting, utan han vill ha det, att det ska fungera. Och det ska gå att trycka på startknappen och det startar. Vad är det här för små traktorer som står här? Ja, det är ju Volvo BM Mini. Volvo BM hade ju inga småtraktorer som många andra som John Deere och sådana här mindre trädgårdstraktorer, och framförallt till kommuner och grejer. Det fanns ju även med hytt och med stora gräsklippaggregat under och framför och snöslungor och snöblad. Så då tänkte Volvo vad de skulle göra med detta, och då gjorde de ett avtal då med amerikanska Roper och skrev ett avtal med dem. Så de är amerikanska med Big Strato-motorer i. Den här vi står vid här nu är ju en som är låg- och högväxel. 3 växlar fram och en back, och sen är det låg och hög då. Tidigare hade de hydrostat, så det är en hydrostatmaskin. Den står ju BM Volvo, det var ju före 1973 då. De här såldes ju då på 70 fram till på 80-talet på Lantmännen. Och är svåra att få tag i idag. Den här ringde då en kompis till mig som heter Affe Eriksson och säger att det finns en på blocket nu, och då blir min fru förbannad. Att det har ju varit jag har ju inte fått handla några traktorer på många år, men så ringer kompisen och säger nu finns det, och då blir jag ju så sugen. Den här kameran på Sundsvall har jag hittat den, och den lilla där 831 har jag hämtat upp i Örebro, och det är lite så här att få ihop det, men jag tycker det tillhör familjen, lite roligt att ha. Många har ju inte sett sån här minitraktorer, att Volvo hade några sån här, men det är Volvo BM Mini. Här har du ju en BM Terrier.
BMs traktor hette ju Terrier och Volvos motsvarande hette Krabat. Den var ju en billig traktor. Han kom ut då 1956. Här sitter ju en vanlig B16-motor, en bilmotor som satt då i PV:n då, även de första Amazonerna. Som sagt var en vanlig bensinmotor. Och de här annonserade de då på 50-talet att det var billigare att köpa en traktor än en häst. Den här kostade 8 900 i bensinutföraren då. Och en häst, en bra arbetshäst då på mitten på 50-talet fick du betala en 10 000 för. Så att Volvos annons var köp en traktor istället och åk på än att köpa en ny häst. Så att det såldes ju i och med att det var en billig traktor. Terriern då, att Volvo började ju använda hundnamn eller hundnamn, men de använde ju ett namn som var symbolik. Det var terrier, då var det en terrierhund. Sen hade vi Teddy, då var det en teddybjörn med ett BM-halsband på. Sen hade vi 350 boxer, då var det en boxer, en hund då på bilden. Och sen hade du bison, det var ju en bisonoxe. Och sen har vi då skogsmaskinerna, Bamsen, det var ju en stor, det är ju Bamsebjörnen. Det var lite häftigt. Här är det en som är rätt så, inte så vanlig, det är en BM 200, en Teddy. 210 är bensin fotogen. Och 200 är ren bensin. På den tiden på 50-talet då fick det inte fram motorer tillräckligt, Volvo, för det var ju Volvo-motorer i dem, bensinvarianterna då, bensinfotogen. Så att 210 och 200 de sitter det Austin-motorer, engelska motorer då, som de gjorde ett avtal med Austin på 1953 till 55, det gjordes under tre år. Det är bara de traktorerna på 50-talet då som inte är några Volvo-motorer i. 1959 då kom lag på då att man skulle ha en skyddsram, så det eftermonterades ju mycket. Och det har väl suttit på många av de här med, men jag har tagit bort dem då, i och med att det är en veteransamling så här, så kör jag ju inte mycket med det, utan det vet jag pappa pratade om då på 50-talet när jag la upp tidningen, så var det ju alltid någon som hade omkommit med traktorerna då, va? De körde i skogen och sin välte på okrarna och dylikt, va? Så att det kan jag förstå att de är ju väldigt lätta och så det hände mycket olyckor, så det blir ju det avet. Sen kom vi till lite mer udda BM-traktorer. Volvo står T21 och T24. De gjordes, så jag tror det är ungefär 16 800 exemplar då på 50-talet. Och de här traktorerna, det är motsvarigheten med en BM då. Så de heter BM24 och BM25. Och de här gjordes i ungefär 700 exemplar. De är inte lätta att hitta idag. Jag har aldrig sett en röd och det syns ju att det är originallagt med, det står BM25. Och regbeviset är att det är en 58. Men jag kan inte läsa mig till att det gjordes några röda, men förmodligen kan det vara den sista modellen när det slutade nog tillverka de här 58, så annars var de gröna. Den gröna där med lasten, den köpte jag nere i Hammenhög i Skåne. Det här är en Nyka-lastare, det är ju en skylt här, en mässingskylt. Nyka-lastare, men här var det inte vanligt, här var det mer vanligt med årelastare och Bergsjölastare. Sen har vi en Victor här då, som är en Bamse, världens första skogsmaskin, som började tillverkas 1957 då i Alfta. Det gjordes det ungefär 700 exemplar av den här Bamse-modellen. 200 av de 700 gjordes till Holland när de vallade in sjöbotten och körde ut täckdikningsmaterial och grejer med. De hade breda band på, så att de sa då, när man har läst om det, att de kunde gå på grumligt vatten. En Bamse, han var upp så evigt. Den här är ju så original som han kan komma. Då är det ju att du har en roterande hydraulisk sväng på kranen. Annars är det ju ett vajerspel som sitter i framänden som går till rätt. Så i regel var de en som körde och skötte kranen i traktorn och en som sprang med timmersaxen. När det var 25-30 grader kallt så var det nog inte så lätt att hålla värmen.
Det var väl AC i den. Det här är ju en baklastare då, ja, en H10 som är byggd på en 55, så det är en 55-motor i en fyrcylindrig då. Lite ovanlig kanske, jag tror det gjordes en 120 exemplar någonting av just den. Annars H10 då, 350 slutade ju här då med, så kyraren satt ju här på den. Sen förlängdes de här då 55-erna. Så den här är vanlig växellåda i, så det finns en mycket tidig maskin. Annars var det ju fram och back på dem, men den här är ju samma växellåda som det sitter i en vanlig traktor, så att du använder växelspaken till back och 5 växlar framåt och en back. Du tror ju inte det är sant att jag har kunnat komma i den här. När du ser min mage där och sen ser det så trångt det är mellan ratten. Då tror inte du det kan vara sant att jag har suttit där. Så det ser du växelspaken på sidan där och sen backen ända i golvet. Annars brukar det ju vara på ratten fram och back, men den här det finns ju inget, utan det är ju handbromsen och sen lastarredskapen. Här har vi då en bison och här ser man då bisonoxen. Det här är en 1965 års modell, men den kom också ut då 1959 när 350 kom. Då skriver Volvo i sin reklambroschyr då 59, världens starkaste traktor. Han var på 66 hästkrafter och jag kan hålla med om att han är världens starkaste, för i och med att det är sån stort balansdjur på honom så är han ju så väldigt seg, så att dagens traktorer lever ju mycket på varvet. De här är ju väldigt sega hästkrafter. Jaha, det här är 70-tal. Det här är ju 2 stycken 430. Det här är en 75 årsmodell och den är ingen varken servo eller snabbväxel på. Men det är den stora framvagnen. Men den andra är en 77 då, så den är ju på servo och snabbväxel på, så det är det som skiljer de här åt. Det såldes ju jättemånga exemplar av dem. I våra bygder var det en lagom stor traktor då på den tiden. Idag är det ju ett helt annat. Och sen då efter 430 kom ju de här 2200 och 2250. Och då kom ju även de med fyrhjulsdrift. Och i mina ögon, och det är inte bara jag som tycker, var en mycket dålig traktor. Hopplock. Det är ju en ren IH bakänden. Perkinsmotor ihopsatt med en IH. Och sen är det emellan då är det ju en Volvo-hytt kan man säga. Och de senare 2200 och de kom ju Volvo BM:s framände. Annars de första som kom ut BM 500 det var ju IHs framände också på dem. Så det var i stort sett inget. Det var att det stod Volvo, det var en Volvo-hytt. Och mycket trälig växellåda på. Det är en Volvo BM Valmet. Det är ju den sista då. De fick ju uppdrag då när Volvo och Valmet gick ihop att de skulle försöka att kunna tillverka 1000 traktorer till. Och då kom den här till Volvo BM Valmet 2005 och 2105. Det började den tillverkningen 1985 och slutfördes 1987. Och då hade de rullat ut 1000 traktorer av de här modellen. Den här köpte jag, han har gått 3000 timmar. Han har gått hos en lantbrukare i Vetlanda och jag köpte den här 1991 på Lantmännen. Så den har jag haft i 20 år i lantbruket och kört ett antal timmar med. Oerhört driftsäker traktor. Jag har väl haft en underhållskostnad. Jag har bytt bakdäcken 2 gånger och framdäcken kanske 3 gånger på den. 1000-1500 kronor per år i underhållskostnad, så att det är ju ingenting jämfört med dagens maskiner. Det är ju inte så driftsäkra som de här gamla traktorerna är. Det heter ju Valtra idag, det heter ju Valmet då tidigare, men det är ju Valtra idag, så de är ju en stor traktortillverkare idag. Och sen har vi det sista nyförvärvet nu då, är det ju en 2650 då, 1983 årsmodell. Men han är uttagen i oktober till en lantbrukare i Sörmland 23 oktober 1984. Han har gått 4700 timmar, som sagt var det är originallagt på den. Så ett mycket fint och bra skick på. När 2650 och 2654 kom då bytte ju Volvo bort den gamla hytten och gjorde en ny hytt då med. Så den här är ju
byggd med AC och helt annan rymlighet och annan komfort. Som man ser här med, jag tycker det är lite häftigt, tumgreppet. Man ser att det är originallackat. Annars kan man tro att han nylackerar, men tummen har tagit många gånger där. Ja, han har gått på en gård i Sörmland och sen har det kommer andra nya modeller med för bättre komfort och grejer och då blir det sån här typ veterantraktorer av det, va? Men jag som älskar mina Volvo-traktorer så jag kommer till att använda den här nu i lantbruket så mycket och köra med för att den här sitter ju en TD60-motor i då, så det är en 140 hästars motor. Men det finns ju inga turbinkopplingar, ingen synkad låda hade ju Volvo någon gång i sina traktorer, utan det är ju inga synkringar. Så att effekten är ju från motor rakt ut i hjulen. Man tappar ju så pass mycket hästar. Har du en traktor på 200 hästar så går det ju bort så mycket på vägen ut i hjulen. Men det gör det inte på en sån här. Så att jag är nöjd. Ja du Lennart, nu hinner vi tyvärr inte mer. Men vilken fantastisk samling du har. Det är väl inget märkvärdigt med det, utan det är ju att många som samlar på traktorer har ju alla möjliga sorters maskiner från MAN och John Deere och allting. Och jag har ju valt att följa mitt BM-tema, så att det är ju, jag kallar ju inte det för museum utan det är ju Himmelstalpan traktorsamlingar. Det temat är ju Volvo BM. Vet du, jag tänkte så här. Till sommaren hade vi inte kunnat plocka fram ett gäng traktorer då och åka lite grann. Jo, men det kan vara trevligt. Ja, väldigt trevligt. Ja. Säger vi hej så länge. Hej då, hej då.